De flesta företag behöver någon form av finansiering. Det betyder att det måste finnas pengar för att täcka företagets utgifter i början. Den investering som görs i företaget kan bestå av företagarens egen arbetsinsats, men oftast behövs också pengar. Så som ordet redan antyder betyder självfinansiering att det är du själv som betalar alla utgifter med dina egna pengar. Det här förutsätter förstås att du har sparat pengar och att din livssituation tillåter att du använder ditt sparade kapital till en företagssatsning. Kom ihåg att företagande alltid innebär en risktagning, och ifall ditt företag går dåligt kan du förlora allt ditt sparade kapital. Om dina egna besparingar inte räcker till kan du förstås be om hjälp av familjemedlemmar eller vänner. Ifall de tror på din företagsidé kan du vara intresserade av att låna ut pengar till dig, och eventuellt förväntar de sig viss avkastning på sin investering. Var noga med att reglera villkoren för lånet i skrift så att det senare inte uppstår oklarheter. Speciellt när du gör affärer med släktingar och vänner är det viktigt att vara försiktig, eftersom er personliga relation kan skadas eller förstöras om affärerna går dåligt. Alla har ju inte nödvändigtvis släktingar eller vänner som kan eller vill låna ut pengar. Går det att hitta andra finansiärer till din företagsverksamhet? Om du har en väldigt bra företagsidé kan du försöka övertyga utomstående finansiärer att delta i finansieringen av företaget. I sådant fall kan bolagsformen väljas enligt antal utomstående finansiärer, något som vi berättar mer om i avsnittet om företagsformer. Om det är en utomstående finansiär kan det bli aktuellt att bilda ett kommanditbolag där finansiären är en tyst bolagsman. Om de utomstående finansiärerna är flera till antalet kan kommanditbolaget ha flera tysta bolagsmän, eller så kan man bilda ett aktiebolag eller ett andelslag. Om du saknar eget kapital och inte heller lyckas värva med finansiärer är det möjligt att gå till banken och förhandla om ett lån. Du behöver uppfylla de krav som banken kan ställa på låntagare, till exempel säkerhet. Hur kan du försäkra banken om att du klarar av att betala tillbaka? Ett banklån är den vanligaste formen av finansiering för ett företag. Bankens egen affärsidé är ju att låna ut pengar och att låntagaren betalar tillbaka dem med ränta. För att kunna ge dig ett lån behöver banken veta att du kan betala tillbaka pengarna, och du måste kunna erbjuda någon form av säkerhet. Till exempel kan banken kräva att du pantsätter din bostad ifall du äger den. Om du inte kan betala tillbaka ditt banklån kommer banken att sälja din bostad och från försäljningsintäkterna ta tillbaka den summa som du är skyldig banken. Om du inte har någon egendom att pantsätta kan det vara svårt att få ett banklån. På marknaden erbjuds idag olika former av krediter och snabblån där ingen säkerhet behövs. Men på de här lånen är avgifterna och räntorna mycket höga. I kreditbolagens marknadsföring utger de sig för att vara en kompis som erbjuder hjälp då du behöver pengar. Men de har ett väloljat utsökningsmaskineri som tar vid ifall du missar en återbetalning. Vårt råd är att helt undvika snabblån eller åtminstone överväga ett sådant beslut mycket noga. Om du tar ett banklån behöver du överväga hur du ska sköta återbetalningen. Du behöver förstå hur lån och räntor fungerar och sedan besluta om vilken sort återbetalning som är lämpligast för dig. Hur fungerar ett banklån egentligen? Ett banklån ska betalas tillbaka med ränta.
och villkoren för lånet förhandlar du fram med banken. Till exempel kan du vilja ha en lång återbetalningstid. Dina månatliga amorteringar, alltså den summa du betalar tillbaka på lånet varje månad, blir lägre med en lång amorteringstid. Å andra sidan betalar du totalt sett mera ränta till banken eftersom lånet är i kraft en längre tid. Diskutera med banken om vilken amorteringsnivå som passar just din situation och återbetalningsförmåga. Också räntenivån är något som ska diskuteras fram med banken. Räntan kan vara bunden till referensräntan Euribor, vilket är den ränta banken själv betalar för sina pengar. Den här räntan kan stiga och sjunka beroende på samhällsekonomin. Förutom referensräntan lägger banken också på sin egen marginalränta som är statisk, alltså hålls på samma nivå hela tiden. Till exempel kan Euribor ligga på 1% och ifall banken lägger till en marginalränta på 2% betyder det att du sammanlagt betalar 3% ränta på ditt lån. Om Euribor skulle stiga till 2% så stiger också din totala ränta. I det här fallet skulle 2 plus 2% bli 4%. En ränta på 4% betyder att du på årsbasis, förutom att betala tillbaka de pengar du har lånat, också betalar 4% av hela lånesumman till banken. Om du har lånat 10 000 euro ska du alltså varje år betala 400 euro i ränta. Ifall du lägger upp lånet på 5 år så kommer du efter 5 år att ha betalat tillbaka drygt 11 000 euro, alltså drygt 1000 euro mer än vad du lånade. Det här är bankens avgift för att de ger dig ett lån. Förutom räntan tar banker oftast också ut en expeditionsavgift när lånet beviljas. Självfinansiering betyder att du betalar för företagets verksamhet själv eller kan låna pengar privat av släktingar och vänner. Man kan ta in utomstående finansiärer i företaget och erbjuda roller som tyst bolagsman, aktieägare eller andelsmedlem. För ett banklån kräver banken någon form av säkerhet och lånet ska betalas tillbaka med ränta.